Ja, det här är från gubben nu från rymden. Nu har de hittat vår hemlighet. Forskare har hittat grottor på Mars. Oj, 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 oj. Ja, sanningen är att dessa grottor här på Mars, det är vår hemlighet. Det är vårt land. För där bor alla orange pippi. De här grottorna i Mars, det är vår hemliga bas, vår hemliga plats. Det är vår plats i rymden. Ja, hur kan vi då vara med på gubben nus sändningar också på tv? Ja, det är för att vi kan transportera oss själva på ett sätt som är till och med snabbare än tiden. Jag kan inte förklara det för er, för det kräver att man har såna här nosar och såna här ögon och att man är orange. Det går inte om man har någon annan färg. Ja, det är jätteskumt. Jag vet inte hur det funkar riktigt. Och nu ska jag tala om för er att när man sitter så här långt uppifrån och ser allting, ja, i en grotta så här långt ut, då får allting på jorden, det får andra proportioner och sådär. Man får distans till saker och ting. Så nu tänkte jag vara så fräck och faktiskt vinka till en gammal man nere på jorden som var i tv idag. Han heter Fidel Castro. Och ja, ja, jag vet. Det finns diskussioner om han är bra eller dålig. Det finns de som tycker att han har drivit dem från deras land och det finns de som tycker att de inte har frihet att tycka och så. Men jag tänkte, beviset för att han är pigg och så är att han visar sig i tv. Så då tänkte jag, här är beviset för att vi bor i grottorna i Mars. Det här sänds också i någon slags tv, i Gubben Nus videoblogs tv. Så det är ju lika sant som någonting annat. Så låt våra grottor vara i fred nu, hör ni. Här är beviset. Hej hej Fidel Castro, hej hej alla andra. Från gubben i rymden på Mars.